heter Marina och jag är med i Teaterspegeln. Vänta, vänta. Vi skulle presentera oss. Vänta. Och jag har inte varit med så jättelänge i Teaterspegeln, utan jag avancerade ganska fort, måste jag säga själv. Jag började på Ljud och Ljus. Ett år senare har jag avancerat upp på scen. Och nu ska vi göra en ny fars. Och när vi läste manus så var det en karaktär där som slet tag i mig. Och kände att det är min. Men nu kan jag inte bli av med henne. Hon förföljer mig dag och natt. Dag och natt. Och det är därför jag... Vänta. Nej. Ha ha ha.